torsdag och det är dags att vi presenterar vårat käraste hjälte som hon heter Anna Kjellin. Varm applåd! Välkommen! Tackar! Underbart! Ja! Välkommen mina du! Kära Anna, berätta om din barndom i Huddinge. Ja, min barndom i Huddinge. Jag har faktiskt bott i Huddinge större delen av mitt liv. Jag bodde i Botkyrka några år som tonåring. Okay. Men jag växte upp i Huddinge i Myrängen, Stursta. Med min mamma och pappa. Okay. Sen flyttade mina föräldrar därifrån. Så okay. Då fick jag flytta till min faster i Norsborg när jag gick på gymnasiet för att gå klart gymnasiet. Det var lite besvärligt att byta ort när jag hade en halvtermin kvar. Så att då fick jag bo i Botkyrka ett tag. Då bodde jag i Norsborg något år och sen så flyttade jag till Tumba och hyrde ett hus med min bror. Okay. Och sen så fick jag lägenhet i Huddinge i tredje hand och sen i andra hand och sen i första hand. Wow. Man får stå i kö och jobba sig uppåt lite. Ja, precis. Ja. Du kom nu tillbaka i Huddinge. Ja, nu är jag tillbaka i Huddinge och jag bor i Huddinge med mamma och tre barn och två katter. Ja, ja. Och då undrar jag, vad kommer intresse att du vill bli polis? Mm. Det är inte intressant, för det vill jag egentligen inte, utan jag tänkte bli lärare. Det var min tanke. Ja. Men jag gick ett program på gymnasiet som heter humanistisk. Jag tror att det idag kanske jämförs med estetiskt program. Okay. Och då läste man bara ett år matte och ett år naturkunskap. Och för att komma in på lärarskolan behövde jag läsa två år. Så att jag sökte på komvux och läste in matten. Men naturkunskap blev ingenting. För det var bara jag som sökte i princip. Det var bara det största intresset. Det var ingen annan som ville gå just det året. Och då såg jag en annons på tunnelbanan att söka till polisutbildningen. Och då var jag nyfiken, vad är det för prov, vad är det för intagningskrav, vad krävs för att bli polis i Sverige? Men jag ska inte bli polis, jag ska bara se hur det går. Ja. Skulle jag kunna komma in om jag vill? Så det var lite sådär... Du tänkte utmana dig själv? Ja, utmana, se vad jag skulle jag kunna bli polis om jag vill, men jag vill inte. Så att jag sökte in och jag var bara 20 år, och det är 20 års gräns för att börja polisutbildningen. Så att jag sökte till augusti 1990 tror jag. Wow. Men så hörde jag ingenting. Nej. Så då trodde jag att jag var, passade väl inte. Jag hade väl fel profil eller något. Men sen så hörde de av sig och ville ha referenser och sådana saker. Ja. Till att börja januari 91. Så jag hann nästan fylla 21 innan jag började. Och under hela den här resans gång med intervjuer och fystester och svenska prov och sånt vi fick göra, så var jag mer och mer intresserad. Till slut så var jag så att jag vill komma in. Det här känslan kommer fram. Ja. Så att första gången jag var på intervju på Huddingepolisen som det hette då. Då var Huddingepolisen ett eget distrikt. Så vid intervjun var det nästan jag som ställde mer frågor till dem än de till mig. För jag visste ingenting om polisyrket. Jag kände ingen polis, hade aldrig liksom drömt att bli polis. Så att jag blev liksom jätteintresserad och tyckte att det här kanske var någonting för mig ändå. Och sen var jag ju ändå väldigt ung. Ja, så att jag var 20 år, 20 och ett halvt. Ja. Jag skulle fylla 21 när jag började polisutbildningen. Och det har ju känts så här i efterhand, om jag skulle rekommendera någon annan, så är det ju bra att ha några års livserfarenhet och jobbat med andra saker. Jag hann efter gymnasiet, jag jobbade i någon butik ett tag och jag jobbade som lärarvikarie ganska mycket då. För det var det jag ville bli, jag var ju någon sån här pool i Huddinge. Men... det skadar inte att jobba med annat, vad som helst. På McDonalds eller på en fritidsgård, jobba med människor den mån man kan. Då kan man, så man får lite livserfarenhet, så det är bra att ha med sig. Och sen kommunikationen och kan hantera. Så jag tycker nog att man kanske bör vara minst 25 egentligen när man söker polisutbildningen. Om du ska rekommendera det. Om jag ska rekommendera. Men nu har de sänkt åldersgränsen till 18 år, så man kan söka från 18. Men de flesta går ut gymnasiet när de är 19 och man ska hinna ta körkort och man ska kunna simma om man inte kan det och lite det är saker. En del av de här villkoren. Ja. Och sen tror väl jag att om en 18-åring söker och en 25-åring söker och de är exakt likvärdigt duktiga, samma betyg och samma klarar av allting, så har ju ändå 25-åringen 7 års mer livserfarenhet. Ja. Som jag tror att man, även om man skulle komma in när man är 18, så tror jag att man mår bra av att hunnit bli lite äldre. Wow, så då har man lite mer erfarenhet i bagaget. Ja, så du utvecklas mer och precis. Mer. Men det, själva, det var så intressant att du berättade i själva resan. Så du gjorde olika fysisk aktivitet och sådär. Så kan du berätta om din upplevelse för den här tiden? När man, nu är det så annorlunda, nu är det inte riktigt likadant tror jag. Intagningsproven har ändrats lite, så det kan man se på polisens hemsida, polisen.se. Där står det nu hur man söker polisutbildningen och så. När jag gick var det polisutbildningen 3 år. Man gick 1,5 år
Nej, man gick ett år på polisutbildningen och läste massa teori och sånt och övningar. Sen var man ute på en polisstation i 1,5 år och gjorde praktik. Då var man polisaspirant och lärde sig. Och då var jag här i Huddinge, då låg polisstationen i Fittja. Och sen var det ett halvår på skolan i slutändan när man läste lite mer teori och knöt ihop säcken lite, lite slutövningar och sådär. Så att det var 3 år. Nu för tiden är det lite annorlunda. Nu går man 2 år på skolan och sen är det ett halvår praktik. Wow. Och sen är det 2 månader till teori i slutändan. Tycker du att om du ska jämföra med då till nu blir mer effektiv? Jag vet inte. Jag tror att det är bra att ha mycket praktik och lära sig saker som aspirant. Men när jag gick hade man ju också lön hela tiden. Ja. Vi behövde inte ta studielån. Då var polisutbildningen betald och det är den ju inte idag. Du känner lite mer tryck den tiden att du tänker inte på ekonomi. Du satsar mer med plugg och sen... Ja, nu var väl inte någon jättestor lön. Jag tror att jag hade 7000 i månaden. Men det, men ändå, det var hyran. Täckte hyran och lite mat. Man behövde ha lite sparat. Men det är skönt att börja sin karriär och slippa ha studielån som ska betalas av. Ja. Det är ju ändå skönt. Så det var en förmån för oss som gick då. Mm. Jag tror att det var när jag gick då 91 och kanske 92, 93 också. Men sen tog man bort att det var betald utbildning. Och jag tror att det var för att det var få som sökte. Så att man införde det här. Kanske man snart behöver börja med igen. Ja, för att nu för jag har hört så fyller man ju inte polisutbildningar utan det söker inte tillräckligt många för att fylla platserna. Men kommunen behöver mer nya poliser. Det tror jag behövs. Sen får man ju en viss mängd resurser och budget till. Ja. Så lokalpolisråd Huddinge kanske inte har budget att anställa fler poliser även om det finns fler att anställa just nu. Så kan det vara. Men när du fick din examen, i alla fall på den spännande barn- och eventyr. Var man i stadshuset i Blåsalen och fick sina... Då får man såna här klaffar som delas ut. Fast då är det bara ett... Nej, det är nog bara det här märket först. Okay. Man är polisassistent blir man. Okay. Sen får man polisinspektör, då får man en sån här. Min chef som är poliskommissarie, då har han 2 såna här streck och sen märket. Så de här strecken är gradbeteckningar då. Wow, man var i Blåsalen och fick sina examen och betyg och det var jättestort. Och sen så fick jag börja jobba i Huddinge då. Som... Det var väl största fördelen tror jag mot hur det är nu, att när du anställdes så anställdes du av Huddinge. Så redan hela min utbildning i 3 år så visste jag att när jag är klar så ska jag jobba i Huddinge. Fantastiskt, du känner tryggheten här. Precis, man vet att det är dit man ska. Man kunde åka hälsa på och lära känna lokalerna och kollegor och sådär. Men idag när man utbildas till polis så vet man inte vart i Sverige man hamnar en gång. Du kan hamna i Norrland eller i Malmö eller någonstans däremellan. Sen får man önska naturligtvis. Okay. Men det är lite otryggare anställningsform medan man går utbildningen idag än vad det var då. Mm. Så att jag jobbade i Huddinge och jag tillhörde... 93 så var det närpolisreformen hette den omorganisationen som var 93. Det var polisens stora omorganisation på den tiden. Och då började jag på närpolisområde Norra Botkyrka. Så att Hallunda, Albinorsborg var vårt område. Så Albyskolan var jag skolpolis. Det var mitt område. Den finns inte längre. Den är nedlagd, Albyskolan. Jag var där och cyklade för så länge sedan och det var konstigt att den var jämn borta liksom. Wow. Det fanns inte alls Albyskolan längre. Men så vi jobbade ju mycket med... Det som var en närpolisreform var att jobba brottsförebyggande i sitt område. Var ute och prata med skolor, friskolor, företag. Lite som jag gör idag. Så ja, precis. Ni var väldigt nära. Ja, med så det var så redan i närpolisreformen. Så jag har alltid sedan jag blev färdig polis jobbat i den genren med förebyggande. Jag har inte jobbat speciellt mycket och kört radiobil, åkt på larm och så. Det har jag gjort mycket kort. Det har jag nästan gjort under mina polisaspirant. Ja, precis. Det var det som du berättade. Vad var det som... När man tänker att man vill bli polis, så man tänker att det flesta, du ska vi köra bil. Man tänker så. Mm. Så det är bra att berätta. Det är roligt när man är ute och träffar ungdomar, så just är det väldigt många tjejer som kommer fram och säger att de vill bli kriminalpolis, de vill bli CSI. Jo. För de ser på TV eller tekniker och gör brottsplatsundersökningar. Det är många som vill bli det. Och så får man alltid gå på polisutbildningen och börja jobba i kanske yttre tjänst och lära sig den delen. Och så får man ju söka tjänst som utredare, kriminalpolis eller tekniker. Ja, precis. Så man får ju vara beredd på att göra alla delar. Men det som är roligt, när jag var polisaspirant då, som jag nämnde för dig här innan, så fanns det en kvinnlig polis som jobbade som kvarterspolis i Tumba. Och hon var ensam. Det fanns en kvarterspolis i Tumba. I Skogås var de 5 stycken. Och jag var nog den enda polisaspirant som krävde att jag ville göra en del av min aspiranttid, min praktik, hos kvarterspolisen i Tumba. För jag tyckte det var just det här att jobba nära samhället, att hon var ute i skolor och pratade med folk och
med företagare och föreningar. Den kommunikation. Ja, och jobba det här förebyggande, att man inte bara kommer när brottet redan har hänt. Utan nu har någon slagit sönder rutan, nu kommer polisbilen och tar upp en anmälan, så åker de därifrån, sen händer inget mer. För det som kvarterspolisen jobbade mycket då, och som jag också har blivit att jag jobbar med idag då, det har varit en liten resa dit, men att man tänker, varför blir den här rutan krossad? Vem gjorde det? Ja, men är det ungdomar i skolan intill? Vad kan vi göra? Ja, vi kan prata med fastighetsskötaren att okrossbara glas eller galler för rutorna. Men vi kan också gå till skolan och prata med ungdomarna som kanske är. Kanske ordna föräldramöte, prata med föräldrarna och sådana saker. För att det är oftast, när det gäller skadegörelse så är det ju väldigt ofta ungdomar som bor eller vistas i området. Då. Så det är den biten som jag tyckte var intressant att jobba med då. Sen har jag jobbat med lite olika saker på vägen. Jag har varit på rånkommission och jobbat mot personrån. Jag har jobbat med brottsofferfrågor i en brottsoffergrupp och personsäkerhetsfrågor med personsäkerhetsgrupp där vi jobbar med folk som var hotade och mycket relationsbrott och så. Wow, så det här praktiskt var väldigt givande och kan man säga mycket saker onikt. Som var, just det här jobba med brottsoffer tycker jag också är en jätteviktig fråga, att man inte glömmer brottsoffren och det fokuseras väldigt mycket på gärningsmännen ibland. Vi kommer framför mig. Det tycker jag också var något jobb som jag känner är givande för mig. Att åka i radiobilen och bära och fyllon och jagar någon tjuvar eller sådär. Mm. Det är intressant att göra en kort period. Men sen känner i alla fall jag som polis att jag ville försöka göra lite mer förebyggande saker. Yeah. Vad kan jag göra? För du att hittar inte dig själv genom polisen på den. Och det är ganska roligt att man hittar dig själv som polis. För det tar ju några år. När man är alldeles ny så man tittar på andra kollegor, hur är de och sådär. Sen har jag ju fött 3 barn så jag har varit mammaledig 3 gånger. Och det är nästan så att när jag kom tillbaks 2002 hade jag varit mammaledig sista gången så att säga. Och jag kände då att, det var först då som jag kanske landade i vilken typ av polis vill jag vara. Mm. Och kände mig trygg i mig själv. Kanske för att jag var så ung polis också. Att man inte hade den här grundtryggheten hur man vill vara. Och våga stå för att så här vill jag vara och jag står för det. Att man trodde att man kanske måste vara på ett sätt. Så det landade. Kände jag att jag landade då när jag kom tillbaka 2002. Att jag kände att så här vill jag vara, nu hittar jag mig själv. Samtidigt är det väldigt jobbigt att komma tillbaka som kvinna, att vara ett föräldraledig och komma tillbaka. För att det händer mycket saker, det är nya datasystem och det är nya inpasseringar och man ska göra skjutproven igen så att man liksom även kan de bitarna och hålla sig i fysisk form naturligtvis också. Ja, precis. Och jag vet att jag kände det, att om jag skulle få ett barn till, jag skulle aldrig orka komma tillbaka en gång till. Det var liksom så här tredje gången, det var jobbigt. Vi hade bytt, polisstationen var flyttad, vi hade bytt radiosystem, vi hade bytt utredningsdatasystem, så allting var bytt. Att utvecklas och utvecklas under. Ja, så det kom att det var jobbigt. Snabbt, eller hur? Ja. Så när du kom igång så du kände som en nybörjare igen. Ja, man måste liksom, eller hur? Speciellt var så mycket som har bytt. Man hade bytt till det här som kallas Rakel, polisens radiosystem. Det var ett nytt radiosystem när jag kom tillbaka. Och sen polisstationen i Hallunda hade flyttat till Tumba. Så min station fanns inte ens kvar. Nej. Så det var så, var är mina saker? Det var en kartong där och en kartong där. Mina kläder och skor där. Så jag fick liksom leta rätt på allt. Mm. Så man behöver lite avrostning när man kommer tillbaka. Ja. Och nu för tiden, i Sverige, modernt samhälle, även männen är föräldralediga. Så det här rör ju inte vara kvinnorna längre. Men kvinnor kanske oftast är hemma lite längre då eftersom när barnen är små. Men man behöver avrostning och komma tillbaka. Och mina barn tycker nog att jag är polis jämt. Kanske. De tror att jag, när jag vill veta när de kommer hem och var de är, så säger de att du är kontrollerad för du är polis. Men sen när jag pratar med andra föräldrar som är andra yrken, så är de likadana med sina barn, vill veta var de är och när de kommer hem och vilka kompisar är du med. Precis, det är modersrollen. Yeah. Men mina barn kan ibland tycka att jag har någon slags polismammaroll. Men det tror jag att alla flesta föräldrar vill nog veta vad barnen är och vad de gör lite grann. Nu är mina barn, alltså 2 av 3 är vuxna. Mm. Men de bor hemma alla 3. Yeah. Så att då tycker jag att då måste man fortfarande ha lite extra tala om vad man är. Så min man och jag, vi är vuxna, men vi talar ju om för varandra om vi inte kommer hem. Det är inte så, det har ju inte med ålder att göra. Bor man med några, även om man är 18 år och bor med en kompis, så tycker jag att man håller tala om man kommer hem eller inte. Mm. Så slipper kompisen bli orolig. Men det är klurigt. Jag är mamma och jag är polis. Och jag jobbar i en trädgårdsförening. Huddinge Botkyrka trädgårdssällskap. Och jag är med och startar för, nu är det 13 år sedan vi startade tror jag. Fantastiskt. Och det är jätteroligt att träffa människor med gemensamma intressen. Det är din fritidsaktivitet kan man säga. Ja, det har varit ganska mycket. Nu har jag väl varvat ner lite med trädgårdsföreningen. Jag är inte engagerad i styrelse och programgrupp längre, utan nu är jag bara medlem. Så jag går ju på de träffar, utbildningar och växtloppis och sånt där som vi har. Men när så kommer nu är det lagom det här nivå. Fritidsintresse? Ja, det
Så min man och jag stod faktiskt i kö för att få en kolonilott när vi bodde i lägenhet. Okay. Sen köpte vi hus och bara några månader senare så ringde de från koloniföreningen och sa att vi stod först i kön om vi vill ha en kolonilott. Men då hade vi precis köpt hus med tomt. Ja. Så intresset började nog ganska tidigt där, att vi ville kunna odla och så. Men sen när man fick hus och tomt och tre barn ganska tätt så hann man ju inte med trädgården så mycket som man skulle vilja. Ja. Utan det har ju liksom växt fram när, när tiden har kommit, att få tid att hålla på med det. Men nu, jag sjunger i kör också, en kör som heter Stockholm Starlight, det är en barbershopkör. Så vi tränar och repar, ikväll faktiskt. Fantastiskt! Och sen så håller jag på med något som heter cykelturf. Turf är som digital orientering kan man säga. Okay. Det finns en liten app i telefonen, den är helt gratis, kan tanka ner om man vill ha motion, kan jag rekommendera det. Så cyklar man runt och besöker olika platser och samlar poäng i den här appen. Det är lite som vuxen Pokémon brukar jag men det har funnits sedan 2010 så det kom före Pokémon. Digital orientering är nästa. Men samtidigt är det bra. Det är väldigt positivt om man ska jämföra med den andra spännen. Ja. Det finns, om någon blir nyfiken här som lyssnar så finns det något på turfgame.com. Där kan man hitta information. Det kostar ingenting, gratis om man har en telefon. Det kostar batteri i och för sig. Man får ladda batteri, så heter det. Just nu är det körsång och turf och sen kommer trädgårdsarbetet lite i... Det har kommit lite i tredje hand. Fantastiskt, då förstår vi. För polisen lever inte 24 timmar i polishuset. Nej. Gör en annan saker också. Det är mycket ut i skolan att träffa många barn och då frågar de just hur man jobbar. Är du polis dygnet runt? Och sen, ja. Vi jobbar ju 8 timmar om dagen för det mesta. Mm. Så det är det vi är åsagda att göra sen, eller enligt mitt schema då. Sen kan det ju bli ibland lite längre dagar och sådär. Ja, det kanske ingår i alla jobbet. Precis, så är det. Men i normalfallet så har jag ju 16 timmar fritid och 8 timmar på jobbet. Helst ska man väl sova 8 timmar och jobba 8 och sen har man faktiskt 8 timmar kvar. Så att går ju att göra massa saker med. Det är fantastiskt. Nu förstör vi. Så polisen är inte polisdiktet runt. Och poliskläderna har vi på jobbet. Polisutrustningen, jag har kontorsutrustning på mig idag, så jag har ju polisen civilt hölster här pistolen, för den har vi alltid när vi gör tjänst. Men om man är ute och jobbar som polis yttertjänst så har man ju det här kopplet med all utrustning på. Okay. Men den lämnar man på jobbet när man går hem, så man tar inte med sig det hem. Utan, det är bra. Det är bra, många som undrar det. Ungarna igår undrade att polisen tar med sig sin pistol och bälte. Det är jätteviktigt att den är inlåst och det är många lås och luckor och koder och nycklar för att ta sig in. Så att den är inlåst när man går hem. Okej, ja. Det är bra. Mm. Nu kan vi säga. Kan vi säga till alla ungarna. Barn. Kommer polisen ska arbeta närmare Huddingeborna och kommunen? På vilken sätt tror du att den kommunikationen och den samarbete skulle bli? Mm. Eller ni har redan? Precis. Man kan ju, det här med kommunpolis, det är så konstbegrepp för många undrar vad det är. För att det heter lokalpolisen Huddinge. Det är alla poliser som jobbar. Den som finns framför kommunalhuset. Bibliotek, så har vi kyrkan bredvid och rådsparken bakom. Inte den här som ligger med polisen i polishuset i Flemingsberg. Det är huvudpolisstation för hela Stockholm syd. Så även Södertälje och Botkyrka och Skärholmen och Nacka, så det har Flemingsberg som huvudpolisstation. Där är huvud. Okay. Där finns reception, där kan man söka pass. Precis. Och vi har en lokal polisstation och kommunpolis som min tjänst heter. Ja. Vi är bara 2 stycken kommunpoliser i Huddinge. Så att kommunpolis är en tjänst precis som att någon annan kan vara utredare eller utryckningspolis och köra polisbil. Så att, men lokalpolisområde heter vi allihopa. Ja. Så att kommunpolis är vi 2 stycken och vårt uppdrag är ju att främst driva det brottsförebyggande arbetet och jobba med samverkan. Så därför samverkar vi jättemycket med kommunen och räddningstjänsten och med skolor, föreningar, organisationer och andra myndigheter och så. Mm. Så att jag och min kommunpoliskollega och Kalle, vi hittar samverkan och vad vi ska göra för att förebygga brott som vi sen då får hjälp av våra andra poliser i lokalpolisområde Huddinge att genomföra. Så att det är vi som ska driva det brottsförebyggande arbetet, men vi genomför ju inte allting själva, utan det krävs till exempel om det är mycket stök här i Masmo. Mm. Så då förmedlar vi det till våra yttre poliser, så att ber dem att försöka köra en extra runda i Masmo. Nu är det mycket problem med ungdomar eller med vuxna eller vad det nu är, missbrukare eller vad det kan vara. Kanske kan man säga att ni bygger upp mycket mer den här teambuilding, kanske med teambuilding med samhället. Precis. Med samhället. Bra, för att som jag
tog som min rubrik för den här intervjun då, tillsammans är vi starka. Ja, det är just det. Att tidigare så kanske om det var stökigt i Masmo så visste polisen det, för vi fick höra det från någon allmänhet som kanske ringer och beklagar sig eller gör anmälningar om stölder eller så. Och då vet vi på polisen det, så försöker vi jobba lite här och vara extra i Masmo. Och kommunen kanske får höra det från skolan eller fritidsgård eller någonting också. Ja, så försöker de göra någonting, men de kanske gör det någon annan månad eller vecka än vad vi gör. Och räddningstjänsten kanske upplever något problem i området eller så. Men nu träffas vi, och varje torsdag träffas vi klockan ett och stämmer av vem som är varje kommundel. Varje kommundel, hur ser det ut? Vad har vi fått in för information så att vi alla har gemensam information? Precis. Vart är stöket? Vad händer i grejer? Eller vart händer något bra? Också får bra det bygga vi får en gemensam lägesbild varje vecka. Mm. Och är det då stök i Masmo så kommer både polisen och fältarna och Huges ordningsvakter och så att vi alla jobbar mot det samtidigt. Mm. Så det är den sak som är jättebra. Men det är ju inte jag och Kalle som kommunpolisen gör allting. Men däremot samlar vi information från kommunen, vi förmedlar till våra kollegor. Så de som jobbar kvällar och helger också vet att när de ska försöka vara extra just kanske i det här området. Då. Mm. Och därför är det så viktigt att de som bor i området hör av sig till kommunen eller polisen. Och förmedlar de problem som ni upplever. För att det vi inte vet kan vi inte jobba mot. Nej. För det är ganska ofta som folk ringer kanske till polisen och säger att ja, det slangas bensin på vår parkering varje helg och polisen gör ingenting. Så går vi in och kollar så ja, det finns inte en enda anmälan. Vi vet inte om att det händer. Precis. Och så säger någon, jaha, jag trodde grannarna hade anmält. Men om ingen har polisanmält så vet inte vi om det och då lägger inte vi resurserna här. Och så kanske någon i vår by anmäler jättemånga bensinslangar och stölder, då är vi där och jobbar fast ni har samma problem. Mm. Men det som inte polisanmäls vet vi inte riktigt om, så att det är väldigt viktigt att man kommer in med polisanmälningar även om man inte tänker sig att polisen kan lösa brottet. Ja, men det kom fram en fantastisk artikel så där vi kom ännu mer djupare. Du kan vara snäll och förklara lite mer vart och när och hur och vilken är viktig och vilken är inte viktig. Mm. Polisens omfattande omorganisation som innebär att 21 polismyndigheter görs om till en enda. Mm. Så vad innebär den förändringen för Huddingeborna? Mm. Egentligen för Huddinges del är det inte en jättestor skillnad. För vi hade turen att vi var ett närpolisområde som då bytte namn till lokalpolisområde. Precis. Och vi hade en kommun vi samverkade mot. Så för oss blev det inte jättestor skillnad organisatoriskt. Den största skillnaden är ju att förut så var det inte Huddinges egna poliser som jobbade alla timmar på dygnet. Utan vi kanske jobbade dag och sen kanske det var poliser från Botkyrka som gjorde kvällspasset och även hade hand om Huddinge. Och så kanske det var Haninges poliser som jobbade nattpasset. Mm. Så skillnaden nu är att Huddinges poliser täcker hela dygnet i Huddinge. Vilket gör att vi känner till vår lägesbild, känner till problematiken. Om till exempel Haninges poliser jobbar natt i Huddinge, då vet inte de att ni har massa problem i Masmo till exempel. Så de kanske kör runt lite på andra ställen. För att det var väldigt svårt att förmedla ut lägesbilden till alla poliser i hela södra länsdelen. Men samtidigt, jag tycker att det här blir ännu mer effektivt. Mycket mer effektivt. Och min lokalpolisområdets chef då, kan styra över sina resurser. Ja, precis. Och vi vet att om någon hör av sig för och frågar, vi ska ha ett jippo på skolan här. Finns det någon polis som kan komma förbi och visa polisbilen för barnen, säger vi. Det är en vanlig förfrågan. Yeah. Tidigare så kunde det vara så här, det kanske var Botkyrkapolisen eller Haningepolisen jobbar och vi visste inte riktigt, vi kan inte styra över dem. Yeah. Men nu vet vi att det är alltid Huddinges poliser som jobbar. Mm. Så vi har lättare att styra resurserna och säga att ja, vi kan komma bara på den skolan. Det blir lättare kanske långsiktig planering eller kanske mer ni planerar att hur själva alla poliserna som jobbar i varje lär sig område och alla kommundelen. Så alla poliser som jobbar i Huddinge känner till vår lägesbild och våra medborgarlöften som vi kommer att prata lite mer om vad vi ska jobba med. Mm. Och alla poliser jobbar mest i Huddinge. Gemenskap. Sen är det ju ändå alltid så att brinner det händer något i Skärholmen, då får vi åka och hjälpa till där. Ja. Och händer något i Huddinge kommer kanske både Botkyrka och Haninge och Skärholmen hjälper oss. Så det betyder inte att säga nej, vi har inget att göra med Stockholm. Fortfarande är det så att ringer man 112 så kommer man till en gemensam radio och de ser var har vi bilar, vilken bil är närmast, så skickar de närmsta bil till det där det behövs. Så de bryr sig inte så mycket om vilket område vi tillhör när det gäller de akuta 112-jobben. Men det brottsförebyggande arbetet så jobbar vi och vi vet att vi alltid har poliser från Huddinge i tjänst dygnet runt. Det är den största skillnaden och sen rent organisatoriskt så har Huddinge samma uppbyggnad som innan.
För jag tycker man ofta läser i tidningarna, det är kaos och kris i polisen och allt är jättedåligt. Det upplever inte vi i Huddinge. Omorganisationen har för vår del varit ganska positiv ändå, även om vi som alla andra tycker att vi vill ha fler poliser. Mm. Så saknar man lite det då. Fantastiskt, vi gör en varm applåd till våra hjältar som gör den bästa för oss. Grundtanken med den nya organisationen är en närmare kontakt med, kan man säga, medborgarna. Mm. Så känner ni till den här närmare kontakten med folk? Det hänger ihop med det vi pratade om nyss, att vi har poliser i tjänst som våran lokalpolisområdeschef kan styra över. Så att han kan ju styra resurserna, och då går ju kommunal medborgare. För det kanske var så här att det hände något IPO i Huddinge centrum eller i Masmo eller vad det är, så vi tyckte det skulle vara jättebra att polisen med på, men det är inga Huddingepoliser som jobbar den här dagen. Och då kunde inte lokalpolisområdeschefen för Huddinge kunde inte bestämma, eller närpolisen för att då, kunde inte bestämma att Bortsett poliser ska åka och vara i skola. Så att det är det som är skillnaden, att han styr mer över sina egna resurser. Så det är tänker ni också att besöka mycket mer förskolor för att barnen är redan i mindre åring, att de också lär att känna polisen och bär inte rädsla, eller kanske en del av familjen kommer från kriget, har förlutat hit, har den rädsla med polisen, för att polis i Sverige som är hjältar har helt annan kommunikation än som kan man tänka polis på en annan länder. Mm. Och då brukar ni också börja med förskolor, att de barnen också... Vi försöker hitta det så mycket vi kan. Mm. Och vi säger till de förskolor som hör av sig att man kan mejla till oss, till polisen, och be om besök. Precis. Sen kan vi inte alltid tillgodose det. Så att det kan ju hända att någon hör av sig, kan ni komma den här veckan? Ja visst, det går bra, för då hade vi extra resurser. Precis. Sen har någon förskola av sig veckan efter, bara tyvärr, vi kan inte den här gången. Men i alla fall är lovande ni kan tänka och vara med. Och det vi har sagt nu är väl så att vi säger till personalen att tala inte om för barnen att idag kommer polisen och så får vi något jobb så vi inte kan komma. Då blir det ju polisen för när ni får larm, då får ni först larmet. Precis. Sen. Ja, så det vi har sagt, så där någon förskola som hör av sig, att mejla oss gärna och tala om vilka tider och dagar är bäst för er att vi kommer. Så försöker vi förmedla till våra yttre poliser att den här förskolan vi gärna har besök någon gång mellan 9 och 10 på någon förmiddag, för då är de alltid ute på gården. Ja. Och så försöker de komma. Men vi har väldigt svårt att säga att ja, vi kommer den här tiden och stannar en timme och visar bilen och finns där. Det har vi lite svårare med, beroende på hur resurserna ser ut. Men under så många år som ni har besökt och deltagit på till exempel Huddingedagarna, och så ni är där med polispatrull, ja precis, och samtidigt med andra festivaler, och besöker ni förskolor i skolan. Apropå på din erfarenhet, tycker du att det hjälper till att börja barnen och unga och vuxna att förstå polisens roll och ha respekt och den kärleken till polisen, att tack vare er som finns trygghet? Mm. Det är säkert väldigt olika också vad man har för erfarenhet av polisen, som du säger, men vi har ju otroligt stor nytta av vår Facebook-sida som är ett socialt medie som vi använder väldigt mycket. Och det man märkte när vi började använda Facebook, så tycker jag att det kom mycket så här kommentarer, lite tråkiga kommentarer, och gör jobb, sitt inte på Facebook och var ute och jobba och ni är dåliga och sådär. Men många allmänheten besvarade ju själva varandra. Men polisen är bra, om det kommer brott, om du behöver hjälp så kommer ju du vilja ha polisen dit och så vidare. Och, så där. Och jag tycker att under årets lopp så blir det ändå färre och färre negativa kommentarer. De flesta uppskattar också att få veta vad polisen gör, för jag tror att förr i världen, innan vi hade Facebook-möjligheten, så var det ju väldigt sluten värld, och man träffade kanske inte ens poliser, och det enda man hörde om poliser var ju om man fick berättat för sig från någon. Och jag tror ju sådär att om vi tar en ungdom som exempel, träffar de en snäll polis som är trevlig och pratar med dem, det är ju självklart att polisen ska vara trevlig och prata med dem. Så det talar man ju inte om för alla kompisar, jag träffar en schysst polis idag. Men om du träffar en polis och det blir en dålig kommunikation, polisen kanske vill kontrollera dig och du inte har gjort något, du inte blir kontrollerad eller vad det kan vara, så blir det en stämning som inte är bra, och du tycker att polisen uppför sig dåligt mot dig, då kommer du tala om för alla du känner. Och polisen stoppar mig och de var dumma i huvudet och de gjorde det och de gjorde det. Men när du träffar en trevlig polis,
det sprider inte till alla, du känner. Ja, lite som att gå på restaurang. Ja, går på en bra restaurang, och rekommenderar den till tre personer. Går du på en dåligt, så berättar du för alla du känner. Gå inte till den här restaurangen. Så jag tror att det är viktigt. Alla, det är väldigt viktigt hur polisen uppför sig och vad vi gör ute, för att man företräder hela organisationen. Mm. Så om jag går ut till en skola och är otrevlig mot eleverna där, och sen kommer ju nästa polis att träffa någon av de där eleverna, så kommer ju den eleven ha en dålig syn även på den polisen. Yeah. Man ser oss alla som samma person. Så, så att det är jätteviktigt hur polisen uppträder, men dels kan en polis ha en dålig dag, precis som alla andra kanske har. Tålamodet kanske inte är så långt. Du kanske har bråkat med din egna tonåring i ditt jobbet och du är redan sur på ungdomar. Och så kommer någon och tjafsar, så kanske man inte har så bra tålamod en dag. Så det kan ju vara så. Men jag brukar tala om för alla ungdomar jag träffar att när vi får jobb, ropas ut på radion, det har varit ett rån. Två killar med luvtröjor sprang från platsen, säger vi. Så kommer vi åkande, så ser vi två killar med luvtröjor. Ja. De kanske inte har något med det här att göra, men det vet vi inte ännu. Vi måste stanna och prata med dem. Och då är polisen kanske lite stressad, för de vill hinna kolla många, och de är på väg mot mas på tunnelbanan, säger vi. Kanske någon som har blivit knivskuren till och med. Och då man möter dem här, då stoppar man dem. Hej, vilka är ni? Och man kanske bara lite snabbt. Har ni legitimation? Vad har ni i fickorna? Ja. Man har inte tid att vara så trevlig och förklara varför man gör det. Så då kanske man bara skriver upp deras legitimation och kollar deras ficka. De hade ingen kniv, de hade ingen stulen plånbok eller vad det nu var. Precis. Och sen åker vi vidare mot och kollar. Eller Skogås eller Vårbygård. Precis, eller Stosta, vad vi är det. Så att när polisen, jag tror att när polisen har gått om tid, så man kan förklara för du, jag behöver kolla vad du har i fickorna, för att det har varit ett rån. Det kanske inte är du, men vi behöver kolla dig. Har vi den tiden och kan förklara vad vi gör och varför, då blir det inte så problem. Men oftast har vi inte den tiden. Men hur kan organisationen och föräldrar att hjälpa till att bli lättare för er, att alla kan att ta emot den här och förståelse. Det är ibland att ni hamnar, vi vet inte att hur bråttom har ni. Nej. Så då ska, hur ska man lära sig? Jag tror att det hänger ihop lite med det du var inne på innan också, att polisen är ett olika länder, vad har man för erfarenhet? Jag tror ändå att ungdomar och barn som har växt upp i Sverige som, från början, så då vet man ju kanske om att man är inte rädd för svensk polis. Och om polisen vill kontrollera dig, så du vet att du inte har gjort något, så vet du, ja, jag kollar mina fickor här med legitimation, det är inga problem. Men när du är rädd för polisen och polisen kommer, då kanske du springer eller stretar emot och vill inte bli kontrollerad, för du vet, polisen kanske i ditt hemland, kanske polisen slår folk, eller du kanske blir satt i fängelse. Den här, utan att få bedömningar. Dålig minne kommer från automatik. Ja. Så jag tror att vi försöker vara ute och prata med även de som är nyanlända i Sverige. Precis. Så att de ska få träffa polisen under ordnade lugna former och berätta hur vi jobbar. Och att det är inte farligt att till exempel vara vittne, om du har vittnat och sett något brott. Eller om du själv blir utsatt för brott. För många av våra nyanlända som kommer ut, och ensamkommande till exempel, de är ju så rädda för vad polisen gör, för då tror de att då får de inte uppehållstillstånd. Men det är ju inte så, precis, så de vågar inte anmäla brott om de själva är utsatta för brott, och de vågar inte vittna om de ser brott. Så då tycker jag att det är jätteviktigt att vara ute och prata och träffa dem också och förklara hur vi jobbar, och att om du vittnar så hjälper du samhället, det är jättebra, det är inte till men för dig på något sätt. Så det man inte ska göra är ju själv göra brott. Nej, det kan ju påverka negativt möjligheten till uppehållstillstånd och sånt, men inte att du själv anmäler brott eller vittnar i brott. Och där tror jag att det är jätteviktigt att vi får den här möjligheten att träffa barn och ungdomar och även nyanlända vuxna naturligtvis. Ja, ja. Att polisen inte är något farligt, utan också att man är till hjälp. Jag brukar också säga att det är många barn som, eller många vuxna som tyvärr fortfarande säger till sina barn, nu skärper du annars kommer polisen och tar det. Yeah. Gör inget dumt, annars kommer polisen och tar det. Och vi har ju haft exempel på barn som har gått vilse och gått ut i skogen eller gått iväg, tappat bort sina föräldrar, och sen när polisen letar efter dem så gömmer de sig, för de har fått höra att gör du någonting dumt kommer polisen och tar dig. Och så tänkte jag, har gjort någonting dumt, jag har gått iväg själv och nu är jag vilse, så då vågar man inte gå fram. Så det vill jag skicka med till alla föräldrar, att säg inte till era barn att polisen kommer att ta dig. För det gör inte polisen, utan det är viktigt att barn får lära sig att behöver du hjälp kan du alltid gå till en polis. Om du är vilse, om du är borta, eller om du behöver hjälp eller råkar ut för någonting. Precis, polisen är den första, kan man säga, hjälte kommer att rädda dig och lämna dig på en trygg plats. Precis. Och det är ju viktigt att föräldrar vet. Om är man då förälder från ett land där det kanske är militärpolis och ett helt annat sätt, så kanske inte föräldrarna kan förmedla till sina barn att du inte behöver vara rädd för polisen i Sverige, för man kanske själv är rädd. Jag tycker det är viktigt att få fram det. Apropå den du säger, och samtidigt att vi vet i
så hur funkar det lite grann i samhället. Då kan vi kanske mycket mer föreningar eller skolan och förskolan kan lite extra mer att börja och satsa att öppna den möjligheten för er att hur ni funkar, och det är inte exakt lika som andra länder. För många är rädda bara för uniformen. Ja, men precis, och sen får ont i magen och så blir rädd och ja, det är ett jättefint ämne som det är själva artikeln. Anmäl alla brott. Mm. Så då kommer vi fram med din folklarning. Men det är jätteviktigt att hur dingeborna ska förstå att nu är det 112. Och ja, då kanske jag måste ringa till 1414. Så hur funkar det? Barn är nog bättre än vuxna på det här generellt. För vuxna är lite räddare för att ringa fel eller så. Det visar att 112, det är ju pågående brott. Ja. Om det är en pågående cykelstöld, eller du ser att någon står och säljer narkotika, eller om det är en inbrottstjuv som bryter sig in i en skola eller ett hus. Alla pågående brott så ringer man 112. Det är inget brott som är för litet eller för stort. Precis. Och jag tror att många vuxna tror att 112 ringer när det är mord eller när det brinner. Punkt. Inte att du ser någon stjäla en cykel eller att du ser en kille står och lämnar en påse knark till någon annan och byter pengar. Mm. Men 112 ringer man då, alla pågående brott. Och jag brukar även säga nära förestående brott, vilket betyder att ser du någon gå in på grannens tomt som du inte känner igen och personen har en kofot i handen, så behöver du inte vänta bara att han börjar bryta, utan ring 112 redan när ni är på väg. Det kommer att ske, du är ganska säker att det kommer ske ett brott. Men några blir chockat. Ja, precis. Vad kan vi göra med det här? Man behöver mentalt förbereda dig på att se jag pågående brott ska jag ringa 112. Yeah. Och polisen kommer inte bli arg på dig om du ringer 112 för att du ser någon med kofot och så visar sig att det är en snickare som ska jobba hos grannen. Då kommer inte du få skäl, för du trodde att det var ett brott och vi kommer inte upptäcka med att det var ingen fara. Det är inget problem. Däremot om man busringer så att det händer något som inte händer, det är ju jättefarligt, för då kanske bilen behövs på något annat ställe som det dröjer. Men sen om man säger 114-14 är ju när det inte, om du kommer hem och ser att din cykel är borta, då sker inte brott just nu. Det finns ingen tjuv där nu, eller du har blivit av med din plånbok eller tappat bort mobiltelefonen, eller du såg någonting igår som du kom på dagen efter att det här kanske polisen borde veta. Jag såg två skumma typer som gick omkring här. Precis. Och nu har grannen haft inbrott. Jag såg två igår. Ja, men då är det 114-14 för att lämna tips. Sen säger ju många att det är så svårt att komma fram på 114-14. Och det vet jag. Jag har provat själv några gånger. Och det kan vara knepigt. Men nu har man börjat i alla fall. Jag vet inte på helgerna, men i alla fall under dagtid. Precis som till vårdcentralen. Att ringer du dit och så är det kö, då kan du knappa in ditt telefonnummer så blir du uppringd. Fantastiskt. Precis som till vårdcentralen. Så funkar det. Om det inte är bråttom. Nej. Och sen kan man även fylla i ett formulär för att lämna tips till polisen på vår hemsida. Det finns en mailadress också. Precis som här, det precis. Står där va? Och går man in på www.polisen.se så står det lämna tips, finns en rubrik. Mm. Man kan även mejla registrator.stockholm@polisen.se. Okay. Och vill man då till Huddinge så skriver man ju Huddinge rutan. Det har ju någonting som har hänt i Skärholmen, skriver till polisen Skärholmen. Så kan det ju vara att igår när jag var i P-garaget så såg jag en kille som gick runt och smög bland bilarna. Jag tänkte inte på det då, men så kom jag på efteråt att det kanske ja, han såg ut så här eller han. Men det är bra i alla fall då. Ja. Han, så det svåraste kruxet är väl den här när det är lite mitt emellan. Du vill komma fram till polisen för du tycker att det behövs en polisbil hit nu. Men det är inget brott nu. Nej. Till exempel om du bor i ett radhus eller en villa eller en lägenhet. Mm. Och så går du omkring någon och tittar in eller smyger runt. Och du tror att det är någon som rekar för inbrott. Mm. Det här för person, den här behöver ju polisen komma och kolla nu. Men han gör ju inget brott, han tittar bara. Så då är det 114-14. Men då säger man att jag vill kopplas till polisradion, kan man säga om man går fram. För det är en skum typ, jag tror att han rekar för inbrott. Mm. Men tar det då 20 minuter att komma fram? Ja, då ledsnar ju folk. Och det är där som är lite svåra. Men jag vill ändå uppmana, för det kan ju inte vara 20 minuters kö varje gång man ringer. Nej. Och ser man sen att personen smyger omkring och sen kanske den faktiskt tar fram en verktyg och gör det, då ringer man ju naturligtvis 112. Men just det här när de smyger runt och rekar, det är, för vi vill gärna få möjlighet att komma dit om vi kan. Kan vi identifiera personen och fråga, vad gör du här? Men man kan göra otroligt mycket som allmänhet. Om man ser den här skumma personen och så ringer man och så är det kö. Jag säger, bara, säger man bara så här, hej, vad heter du? Det känner jag inte igen, kan jag hjälpa dig med något? Mm. Och är det då någon som rekar för inbrott? Bara, oj, nu har någon sett mig. Här är grannarna alerta.
här vill jag inte göra inbrott, så går tjuven någon annanstans. Mm. Då har du bara genom att säga det räddat hela kvarteret kanske från att få inbrott. Och det, jag har inte talat om någon som har blivit anfallen av en tjuv som har rekat för inbrott när man bara sagt sådär: hej, jag känner inte igen dig, kan jag hjälpa dig, söker du någon här? Jättebra fras. Det är fint. Och ska du hälsa på någon och, ja, jag ska träffa Anna men jag kommer inte ihåg var hon bor, då är det jättetrevligt att jag bor där. Mm. Eller också så får du säga: jag ska till min kompis men jag kom på att han bor nog på nästa gata. Då är det kanske något skumt. Och då kanske man kan mejla oss att jag såg en person när jag pratade med oss, gick han iväg, han hade de här klädserna, kanske var det någon inbrottstjuv. Då kan man mejla ett sånt tips med sin element. Man kanske till och med tar ett foto med sin mobil när personen går iväg, om man vågar det. Så att det är alltså fantastiskt. Så att det här med att våga, och jag jobbar ju mycket med grannsamverkan och försöker utbilda folk i just den här delen. Att vågar man tilltala främmande människor, då löser man ganska många saker. Och om du alltid pratar med dina grannar, hälsar dina grannar, då vet du hur de ser ut. Då vet du när det kommer någon annan som inte hör hemma i området. Då känner du igen att det här, du bor inte här, kan jag hjälpa dig med något? Precis. När du letar efter någonting. Så att därför är det så bra att man bara att bestämma att man hälsar sina grannar. Sen fantastiskt. Skapar det ju en gemenskap. Som det är jätteviktigt. Man... Ja, så det tycker jag är viktigt. Mm. Helt otroligt. Ni ska flera projekt tillsammans för att öka trygghet med kommunen. Mm. Och vad var det den här projekten som ni har planerat från 2015? Mm. Kanske det är en del av de gemenskap... Precis, vi har tagit fram något som heter gemensam lägesbild. Och i Huddinge är vi ganska unika. Det är några till kommuner i landet, vet jag. Men vi har tagit fram både tillsammans med kommunen men även med räddningstjänsten. Ja. Så vi har skrivit ett samverkansöverenskommelse med räddningstjänst och kommun och polis. Att vi ska samverka gemensamt i frågor som berör Huddinge och Huddingeborna. Fantastiskt. Och, så det finns dels en övergripande bara att vi ska samverka. Ja. Och sen har vi då tagit fram en lägesbild för 2017-2018. Vad har vi för problematik? Vad ska vi jobba med främst under de här åren? Mm. Och så har vi liksom gjort aktivitetsplaner, vad vi ska jobba med mest. Mm. Och vissa av de aktivitetspunkterna då har vi också lyft ut i medborgarlöften till allmänheten. Mm. För att det här dokumentet är en offentlig handling, så vill någon läsa alla aktiviteter får man ju gärna ta del av det. Det är inget hemligt på något sätt. Det kan gå i polis.se. Jag tror att de ligger på både Huddinges och polisens hemsidor. Ja. Annars får man gärna höra av sig om man inte hittar dem. Mm. Men det är lite svårt att gå ut med ett dokument på 5 sidor till allmänheten. Och det här lovar vi att göra i år. Och därför har vi tagit fram den här lilla som jag har letat fram. Ja, polisens medborgarlöften. Då har vi lyft ut 2 delar som är lätt för oss också att redovisa under året. Vad vi gör så att vi också kan förmedla ut hur det går med det vi har lovat. Mm. Och i den här lilla broschyr medborgarlöften så är det ju främst, vi tittar ju på, dels har jag gjort trygghetsundersökning i kommunen, men den gjordes redan 2014. Så det kommer göras en ny, tror jag, här någonstans 17-18. Det brukar göras ungefär var 3:e år som kommunen gör. Men sen har vi gjort väldigt mycket intervjuer och medborgarenkäter, medborgarundersökningar, för att vad är det folk främst vill att vi ska jobba med. Och det som sticker ut då är ju trafikfrågor. Väldigt många som är berörda av allt från att mopeder buskör i parker och gångstråk till att bilar kör för fort. Så då har vi plockat ut några av dem. Och sen det andra är trygghet i offentlig miljö. Det är också många säger att man inte vågar åka kommunalt på kvällarna. Mm. Att man inte vågar gå i centrum själv eller sådär. Att vi ska öka tryggheten. Och då har vi den här bland annat, den här helginsatsen är ju en del i det. Och då finns det ju löften vad kommunen ska göra och vad polisen ska göra. Och fantastiskt. Och det... räddningstjänsten som vi har tagit fram gemensamt då. Mm. Så att det här låter egentligen ganska lite, men det här är då en del. Så finns det typ, det jag tror att det är ungefär 5 sidor med massa saker vi gör också. Ja, kortfattat så kan man snabb överblick. Precis. Till exempel här står ju inte att vi jobbar mot bostadsinbrott, men det gör det ingår i vår överenskommelse. Ja. Och jobba mot ungdomar, narkotika, jobba med nyanlända. Både att de ska komma in i samhället och också att de inte ska... Vi går brott för att de inte vet hur vi ska nå dem med information hur polisen jobbar och samhället fungerar. Så det är många sådana punkter som vi har med som inte står i den här. Om man ska ha den här broschyren för flyer, var kan man få de här? Just nu ska vi bara ha dem på polisstationen. Vi
vi hade när vi releasade våra målöften i Flemingsberg där i december så hade vi med oss de här och delade ut. Men sen har vi ju också fört ut dem via hemsidan och via Facebook-sidan. Ja. Precis. Sen naturligtvis kan man, jag vet faktiskt inte om vi har dem i receptionen i Flemingsberg, det borde vi kanske ha. Ja. Att man kan hämta dem där. Det är bra, då kan man ju sprida det. Tack för att du finns. Tack för att du bygger upp trygghet och verkligen du kämpar för oss alla och din bo att det ska känna trygga. En varm applåd till våran kära hjälte.